Doink, doink, flask. Ja, och så den där inomhus i restaurangen. Alltså, men nu ska man ta in den. Ja, nej, man kan det, men det här är tak också. Och så, men man gör så här. Man får gå lite så på den och hoppa så upp på taket. Ja, man kan ju det, men det är inte meningen. Så här gör man. Så gör man. Så gör man.